Visste du att svarta änka faktiskt inte är så giftig som du tror? Jag har hört att många säger att det är världens giftigaste spindel. Även fast det inte är en spindel du vill bli biten av, så är den i flesta fall inte dödlig. Just nu letar jag hanar till mina två honor. Jag vill para mina spindlar. Och såklart så kommer jag filma det. Så tryck på följ så du inte missar den videon.